En vanlig uppdelning inom historieforskningen är mellan aktör och struktur. Det är ett begrepp som syftar på två olika perspektiv, alltså två olika sätt att se på historien. I historiesammanhang syftar aktör på människors möjligheter för inflytande och påverkan i ett historiskt händelseförlopp. En aktör kan exempelvis vara en individ eller en grupp människor som organiserar sig för en sak i exempelvis fackföreningar, partier eller i sociala rörelser. Struktur syftar däremot på antingen institutioners, lagars och reglers verkan i samhället eller det mönster, den ordning som är resultatet av människors sammantagna beteende och värderingar. Det finns ofta en växelverkan, en ömsesidig påverkan mellan aktörerna och strukturerna i en historisk förändring. Strukturerna formar aktörernas beteende och värderingar. Men aktörernas beteende och värderingar formar och återskapar också strukturerna. Det kan formuleras som att människan är historia, alltså formas av historien. Före människan kan göra historia, alltså påverka dess utveckling. För att få svar på hur denna relation mellan aktör och struktur mer exakt ser ut i en given historisk situation måste den undersökas. Vilka möjligheter till förändring har de inblandade aktörerna? Vilket handlingsutrymme och handlingsfrihet har de olika aktörerna i förhållande till de historiska förutsättningarna och omständigheterna? Eller strukturerna med andra ord? Ett översiktligt sätt att få klarhet i aktörsperspektivet i människors roll i en given historisk situation är att se hur långt deras inverkan och påverkan sträcker sig. Med andra ord, vilken makt det har. Är den begränsad till en vardaglig och mellanmänsklig nivå, den minsta och mest närliggande nivån? Eller har aktörerna makt över formella beslut i städerna och staterna? Eller är det rent utav så att aktörernas agerande har inverkan på internationella förhållanden? Med frågor som dessa kan relationen mellan aktör och struktur i en given historisk situation börja undersökas.